The man who changed the world. Som har fått alla möjliga saker emot sig. That had got many things against him. Både religion och regler och alla möjliga grejer. Religions and rules and all kinds of stuff. Men han kom för att öppna vägen. But he came to open the way. För alla människor. For everyone. Att komma till Gud. To be able to come to God. Och det är nämligen Jesus. And we are talking about Jesus. Han demonstrerade också vem Gud var. He also showed everyone who God really is. Det är Gud angelägen med att möta vanliga människor. That God really wants to meet with ordinary humans. När han gick på jorden. During his walk on earth. Det så han satte de fångna fria. It says that he set the captives free. Han botade människor. He healed the sick. Han öppnade blindas ögon. He opened the vision of the blind people. Okej, jag såg ju alldeles han satte med människor som satt i fångenskap. And he also satte han fri. He set captives free. Jag var en människa som satt i fullständig fångenskap. I was one of those people that was stuck in bondage. Jag satt fast i missbruk. I was stuck in drug abuse. Jag levde i kriminalitet. I lived a criminal's life. Jag började som 9-åring. I started when I was 9 years old. Så jag var fullständigt fången. So I was a total captive. När jag var 18 år gammal så kunde jag inte komma ur det här. And when I turned 18 years old, it was impossible for me to get out of this. Jag har haft flera överdoser. I have had many overdoses. Jag har varit så nära döden. I have been so close to death many times. Men när jag var 30 år gammal. But when I was 30 years old, så kom en man. There was a man. Och började berätta för mig. He came and told me. Om han som förvandlade världen. He told me about this man that changed the world. Han kom och talade till mig om Jesus. He came and spoke to me about Jesus. Men jag ville inte ta emot någonting. But I didn't care about it. I didn't want anything of it. Jag var så fullständigt fången i bitterhet. I was so stuck in bitterness. Och utifrån det jag levde. And out of the life I lived. Och när de kom och sa att det finns en Gud. And when they came and told me that there is a God. Så kunde jag inte ta emot detta. I didn't believe this. I couldn't receive it. Och vad jag hade hört. And the things I've heard. Att det var bara perfekta människor. I've heard that only perfect people. De som kunde leva upp till allt detta, de här normerna här. The ones that can live through all these rules and laws. Och jag visste att det kunde jag aldrig göra. It was only for them, and that was something I couldn't reach. Jag såg ner på mig själv. I looked down on myself. Men den här mannen började prata med mig. But this man, he started to talk to me. Jag sa, om Gud finns. And I said, if God really exists. Jag har fått med vänner som är döda idag. I have many friends that they are dead now. En del har tagit livet av sig. Some of them have committed suicide. En del har knarkat ihjäl sig. Some of them have died out of drug abuse, overdose. Och en del har blivit dräpta med sitt liv. Mördade. Some of them have been murdered. Och när Sören började prata med mig om Jesus. But when this man, his name is Sören, he spoke to me about Jesus. Han sa, jag förstår det här Dag, att du känner som du gör. And he said that I understand that you feel the way you do about this. För du har aldrig fått möta Gud. Because you have never had an encounter with God. Den Gud som jag presenterar, sa han. The God that I present. Det är mannen som förvandlade världen. And the man that changed the world. Som öppnade hela porten. He opened the gate. För varje människa. For every human being. Det handlar inte om någon religion. And this is not about religion. Utan det handlar om Guds son. But it's all about God's son. Som var kallad. Who was called. Att dö på ett kors. To die on a cross. Han dog för vår skull. He died for our sake. För att vi skulle bli frikända. So we could be free. Och vi kunde komma igenom porten. And we could be able to go through the gate. Utan när Jesus dog på korset. When Jesus died on the cross. Så öppnas porten fullständigt. The gate was open. Alla människor kunde komma in för Gud. Every single one could
enter and come to God. Det var stängt för oss som var hedningar. It was closed for us that were heathens. Det var fullständigt stängt på grund av det som hände i syndafallet. And it was totally closed due to what happened in the fall. Gud skapade den här jorden. God created this earth. Han skapade människan efter sin avbild. He created a human being after his own image. Han skapade allt det som var gott. He created everything that is good. Och när han skapade paradiset där Adam och Eva bodde. And when he created the paradise where Adam and Eve lived. Och de skulle föröka jorden. And they were supposed to multiply on earth. Och jag vet att det här vet alla om. And I know everyone knows this. Det fanns ett träd. That there was a tree. Ja, en frukt av gott och ont. And this fruit of good and evil. Och Gud sa, om ni äter av det här trädet. And God commanded them that if you allt annat ni får göra vad ni vill med allt andra. You can do whatever you want with everything. Men äter ni av det här trädet. But if you eat from this tree, så kommer döden dö. You will surely die. Varför skapade Gud ett träd? Why on earth did God create a tree? Vet du varför han skapade det trädet? Do you know why he created this tree? Han ville ha din fria vilja. He wanted your free will. Och utifrån detta, men de valde. But they choose att äta av det här trädet. To eat from this tree. Då kom synden och allt och det här du ser. And then sin and all the problems and troubles that you see. Ondskan kom in i världen. Evil came to this world. Och vi började förgöra oss själva. And we started to devastate ourselves. Men i allt detta hade Gud en plan. But in all this, God had a plan. För han älskade människan så mycket. Because he loved man so much. Det var någon. There was somebody. Som var tvungen att ta allt straff på sig. That had to take all the punishment. Men det fanns ingen människa som kunde göra detta. But there was no human being that could do this. Utan hans egen son. Except his own son. Det var därför Gud sände sin son. That's why God sent his own son. Han älskade människan så mycket. He loved man so much. Så han sände sin son. So he sent his own son. Så var den som tror på honom. So whosoever believed in him ska bli frälst. Will be saved. Räddad. Saved. Han kom inte för att döma världen. He didn't come to condemn this world. Han kom inte för att döma dig. He didn't come to condemn you. Han kom inte för att döma någon. He didn't come to condemn nor judge anyone. Utan han kom. The reason why he came med försoningen was the redemption. Så var den som tror på Jesus. So whosoever believes in Jesus. Det är hela himlen öppen för. Whole heaven is open. Och den dagen. And on that day. Så kommer du gå in i evigheten när du lämnar den här jorden. Så vi alla kommer göra. When you leave this earth, as we all will do one day. Jag har en nyckel. You will enter to heaven. Jag har en nyckel här. I have a key in my hand. Den här nyckeln är till min dörr. This key goes to my door. Din dörr kan du inte komma in, men din nyckel kan inte komma in i min dörr. If you bring your key, you can't open the lock on my door. För den här nyckeln, because this key är formad till det här låset, is created for the locker. Så att det är bara den nyckeln som kan låsa upp. So it's only this key that can open that lock. Nu kommer jag med poängen. And now I have the point in this tell. Jesus är nyckeln. Jesus is the key. Det är bara han som kan låsa upp. He is the only one that can open in i evigheten. The lock to the door to eternity. Det står så här, var en. It's written, whosoever som tror på hans namn, that believes in his name, har nyckeln, has the key. Tron på Jesus. The believe and trust in Jesus. Inte på grund av gärning. Not because of doings, what you do. Utan du och jag tar emot den gåvan. But that you and me receive the gifts that's given us. Som är gratis. That is free. Och det blir en god konsekvens när du säger ja till honom. And when you say yes to him, it will become a good consequence. Precis som Adam och Eva.
Just like Adam and Eve fick välja att äta det här trädet. got to choose whether to eat or not from this tree. De valde att äta. They choose to eat, Och konsekvensen var fruktansvärd. and the consequence was devastating. Det är ingen som kan tvinga dig. Nobody can force you. Inte ens Gud kan tvinga dig. Not even God can force you to do anything. Men han kallar But he calls you, och vi berättar and we are telling om försoningen. about the redemption. Så det är bara du som kan välja. So you are the only one that can choose for Ingen yourself. annan kan välja åt dig. Nobody else can choose for you. Du väljer. You choose. Och ena så blir det en bra konsekvens. And the consequence will be good, Eller en dålig konsekvens. or the consequence will be bad. Allt det vi gör i våra liv. Everything that we do in our lives, Det är i regel utifrån att du har valt olika saker. it's all about according to what you have chosen. Det är därför vi är här. That's why we are here, Att berätta för dig to tell you om försoningen. about the redemption. Och att du kan ta emot Jesus här idag. And you can receive Jesus today, Att du kan säga ja till Jesus. that you can say yes to him. Men du kan också säga jag vill inte ha med honom att göra. But you can also choose to say, I don't want to have anything to do with him. Det är därför vi står här. That's why we're standing here. Och jag hoppas att du säger ja. And I really hope that you will say yes. Jag gjorde det för 30 år sedan. I did that 30 years ago, Och mitt liv and my life var förvandlad. was changed. Den fångenskap jag levde i, bitterhet och allt det jag berättade förut. The captivity I was living in, bitterness and all these kind of things I told you about, Det vart jag fri ifrån. I was set free from all of this. Inte för att jag hade gjort någonting. Not because of the things I have done, Utifrån att han hade gjort. but according to what the things För 2000 år sedan. on the cross for 2000 years ago. Som gäller alla människor. And this is for all human beings. Spelar ingen roll var du kommer ifrån eller vad du har gjort. Doesn't matter where you come from or what you have done. Det är ointressant. That's totally, Det är mer intressant it's more interesting vad du gör med det nu. what you do with the opportunity today. Gud välsigna dig. God bless you.